Två av matchens förgrundsfigurer, Tobias Bamberg och Jonathan Nilsson. Vad känner ni efter matchen? Ja, det är fantastiskt skönt. Och vinna den här matchen har man rätt klurig att spela mot. Så. Och du fick komma in och gjorde 5 baljor. Är det första gången i en allsvensk match, va? Ja, 5 är nog första gången som jag har gjort en allsvensk match. Hur kul var det att komma in, hem, eller in för hemmapubliken? Ja, det är fantastiskt kul. Det är sån stämning. Ja, det är härligt. Tobbe, andra riktigt bra matchen i rad från din sida. Känns som efter att vinna 39-25 hemma? Det känns ju bra såklart. Jag trodde det skulle bli lite jämnare faktiskt. Vi drog ifrån där i slutet på första. Så det känns bra. Jag tror de gjorde inte ett mål på 8-9 minuter första, eller andra halvlek sen. Så att, det var väl rycket. Du får starta match för match nu. Vad snackar ni om innan? Vi vill ju ha ett... Att jag ska styra upp anfallen så de andra kan... köra på sitt race liksom. Slipper de tänka på vad som ska hända, säger jag bara till hur de ska göra. Eller starten i alla fall. Så du springer och de skjuter? Ja. Tumba borta söndag. Vad tror vi om den matchen? Ja, nej, vi har alla möjligheter att vinna den också. Det är upp till oss. Ja, ni spelar riktigt, riktigt bra nu och har ett riktigt bra flyt i spelet. Tobbe, Jonathan, grattis till Tegen. Tack så mycket.